master bedroom med egen terrass. Här är bakgården. Stor bakgård, ganska mörkt så det går inte att få något gräs att växa direkt. Uteplats. Garderob till master suite. Stort på båda sidorna. Badrum. Tvättrum här uppe. Trappan ner. Sovrum. Egen garderob. Och badrum. Fönstret tittar ut mot gatan. Nästa sovrum med öppen spis. Och toalett. Och garderob. Ner för trappan. Excuse me. Matsalen. Här är serveringsgången med vinkylar och skåp. Här är köket med en Wolf Range. Mycket skåp. Uppsatt kylskåp. Toaletten. Vilket sin Guatemala. Du filmar igen? Yeah. You want to see the basement too, Fred? Yeah, let's do that again. Just gonna do the living room. Matsalen, eller vardagsrummet med öppen spis. Built-ins. Entrén. The decks. Här kan man komma upp, parkera när det regnar. Kan man gå upp här, så gå in på sidan av huset.